Alla bröllar, good game team GG och god morgon. Det är morgon för mig när jag sitter och spelar in. Välkomna tillbaka till NHL på andra kanaler. Jag hoppas allt är bra med er. Tack så sjukt mycket för feedbacken på förra avsnittet. Det var galet kul att så många tyckte om det. Över 500 likes och grejer. Så om vi kunde komma i närheten av det idag hade det varit insane. Som sagt, NHL kanske inte drar exakt lika mycket visningar som GTA och Fortnite. Men supporten ni ger som kollar på NHL är helt magisk. Så NHL idag, förmodligen Fortnite större delen av nästan resten av veckan skulle jag säga. För jag är sjukt in i det spelet och tycker det är galet kul. Men idag vill jag köra NHL och starta av. Så vi är fortfarande i försäsongen. Det är väl 5 matcher i försäsongen tror jag. Och vi har vunnit 3 stycken redan. 4 stycken menar jag, så vi har en kvar då. Eller? Nej, jag fattar inte riktigt. Vi har 4-0-0 i alla fall hittills. Matcher 2-5 i utvärderingsperioden, där ska vi se den. Anfall B plus B, A minus. Så vi lirar igen. Någon sa ju såhär liksom, vi behåller det i första kedjan, vi har spelat så bra. Någon sa ju till mig liksom såhär, simulera fram till typ fram till slutspel och grejer. Men nej, jag vill hålla den här serien så att den här B-Pro-serien skulle kunna sträcka sig fram tills nästa NHL kommer ut. I och med att B-Pro verkar vara det jag tycker är roligast i alla fall att lira på NHL. Ultimate Team och grejer tar för mycket tid. Och B-Pro liksom, så man kan bara gå in och lira liksom med vår gubbe som är här. Ska vi ändra någonting på honom? Jag vet inte om vi skulle liksom starta av avsnittet med att ändra någonting. Vi skulle kunna utrustning typ så här. Ska vi byta klubba? Testa någon annan. Den är ju lite magisk vår. Nej, jag vill inte byta klubba alltså. Man vill ju inte det. Och hjälmen har vi där. Nej, vi kör. Förslag till nästa avsnitt. Vad ska vi ändra för någonting? Ta bort ändringen. Ja. Förslag på vad vi ska ändra. Det får ni helt enkelt säga. Nej, inte spela match. Vi ska simulera matchen fram till tredje perioden. Glöm det bort. Nu ska vi se. Där, ja. Simulera. Så. Då ska vi se. Simulera period gör man där, ja. Yes, det står 1-0 till Montreal. 2 perioder och nu hoppar vi in då. 2-1 står det. Mm. Let's go! Första matchen för avsnittet. Nu kör vi. Montreal, vita Toronto. Hemmatröj, ja. Det kan bli tufft, men vi kör. Franchise-läge, deltar i NHL expansionsdraften och blir den första som spelar som Vegas Golden Knight. Det gör vi inte. Vi spelar med vår B-Pro, vi hamnade i Montreal Canadiens, vilket är liksom anrikt. Även om vi sitter i Boston Caps och själva håller på Chicago, men så kan det vara. Rotor Shaw på sig alla möjliga typer av Premier League-tröjor. Han håller på typ Chelsea eller vad det är nu är. Ska vi se här, vi släpper bak. Vinner vi tek. Dålig start. Ja, ah, det är det första jag lirar för dagen på PlayStation också, så... Oh, vadå? Nej! Men vadå? Vänta nu! Okej, nu måste vi börja fokusera lite här. Vi har alltså... Oh! Och så fick vi inte ens... Så vi har utvisning. För dålig klubbhantering. Det här vill jag se det pris på. Vi åker ut efter 15 säckar. Är det så här riktigt dretavsnitt, eller? Vadå dålig? Det där är sjukt! Hur? Ah. Det där är ju helt sinnes bara. Hur kan det bli så här? Om det blir mål nu. Nej, det blir det inte. Vi kommer in också. Bra! Så, är det kontering? Nej, det är de som går på anfall. Okej. Nej. Nej. Bra, vi håller det turen. Gött. Helt rätt att släppa över till mig. Där då! Oh. Tungt skott. Där då! Ah. Jag står bakom målvakten av någon anledning. Det behöver jag inte göra för... Aj. Ah, jobba hem. Vi tar ett byte. För det är fortfarande folk som jobbar hem. Okej, simulerat nästa. Bra spel med kroppen. Ja, men kommer inte känna sig helt bekväm på uppin. Stämmer bra. Får vi komma in här då. Hur många minuter är kvar? 15. Jajamän, 15.30, vi kommer in, fortfarande 2-1. Kör vi, kom igen nu. Och är det inte vi, alltså det är alltid. Jag tycker våra centrar är väldigt lata och aldrig tar riktiga backcheckjobbet alltså. Bra, Frolleman. Aj, inte på det tur. Oj, ja, du behöver inte tackla din egen målvakt. Oh, kom igen nu. Nu ska vi se. Frolle frull för allan, ta teken. Och så drar vi igång. Vinner vi den då. Jag har inte fått till teken alltså. Oh, du, sätt upp den då. Kan vi inte, vi måste få ut den ur zon. Boys. Nej, ah, jag klickade ju. Ja. Ah.
Jag tänkte inte att han skulle leverera till mig, men det gjorde han ju. Ja, vi går på byte. Vi är de som byter när vi går till anfall. Det är helt rätt. Det är helt rätt. Vi har C plus än så länge. Vi måste steppa upp alltså. Vi måste bli mer aktiva, bryta mer, komma mer offensivt och leverera kanske. Tror jag. Vi får se. Kan vi få någonting som händer i vår zon? Godnatt säger jag ju till den. Bra! De tog ett avslut. Helt rätt. Jobba hem. Kom vi kapp Hyman. Vad vi backcheckar. Det är ju helt insane bra. Helt rätt. Vi bryter den också. Bra, släpp upp den då på kanten. Så. Aj, det där var det mjökigaste avslut jag någonsin har skådat typ. Jobba hem nu, Frolle. Även om du är trött. Bra brytning. Och där. Vadå då? Hur kan det där? Vad dåligt kedjebyte! Nej, jag förstår inte. Jag förstår inte hur NHL tänker ibland. Men visst. Vi har dock inte skotten, men vi leder ju fortfarande. Det här är rätt sjukt. Kom in. Gå på knock. 2x XP. Okej. Alltså att vi ska bli helt tvärslut, eller? I guess. Frolleman. Skjut då! Nej! Hur kan du missa puck? Det där är ju dumt i och för sig. Det var ju bland det klövigaste jag gjort. Det där var ju rätt dumt kanske. Det var ju jättedumt det där. Det här är inte en bra match. Det här är vår mellanmatch om man säger så. Men vi får ta det så. Vi får ta en mellanmatch också. Det är 3-1 dock! Vänta nu, va? Har vi så flyt? Går vi in i powerplay nu? Ja, det gör vi ju. Ja, det är helt rätt. Men det är rätt att de... Vi ska gå på knock nu, så vi bara kör. Byte. Det är ju BP också, så... Eller PP menar jag. BP är det inte, det var det ju nyss. Bra bryte, Frolleman. Nej. Skickar över den. Vad dumt. Bra tackling, Frolleman. Ja, den kan vara något senare. Men vi går på nocken. Dubbel XP. Här då. Alltså, vi är helt katastrof när det kommer till teknik. Bra, kötta på då. Och vi kan inte gå på knock heller. Han vill ju gå. Men ta den fighten då, kom igen då. Nej, just det, fegis. Kom igen nu, nu kör vi. 4.58, vi har 3-1. Bara inte de får in ett mål nu. Nej, 2.23 fortfarande 3-1. Gå på knock, är det det vi ska försöka göra nu då? Okej. Oj. Och han är ju... Och jag är ju förbi! Det är ju nära alltså. Där då! Det är ju bra, Frolleman. Helt rätt. Vi får spela vidare, jajamän. Vi ser om vi kan få 2x XP då. Kom igen, ska vi släppa bak den? Släpper bak den. Bra. Men ni måste ju ta avslut, okej? Okay? Jobba hem nu. Bra. Vi tar en sån tackling för att sätta press. Och vi... Nu tar vi bågen. Ja. Och så kommer vi här. Går vi runt. Där då! Men det är bra ju. Men det blir ju... Det blir ju byte där antagligen på oss då. Vi får inte. Vi har svårt att gå på knock. Och nu är det så lite kvar. Antagligen tar det slut kanske till och med. Jajamän. Vi vinner med 3-1. Det var inte vår bästa match. Verkligen inte. Men
Dykande blockering. Vi får ändå ett B plus i försvar. B minus anfall. Lagspel C. Vi drog på oss ett par onödiga utvisningar, vilket inte är bra. Ska vi ta över utvisning, ska vi ta en fight. Vi får totalt C plus. Ja, nej, det var inte den bästa matchen. Vi kan antagligen kanske nedgradera till andra kedjan eller någonting i nästa match. Vi får se. Förhoppningsvis kan vi få spela kvar. Det är inga garantier, känns det som. Vi har en match till. Ska vi se. Som sagt, skriv lite om vi ska göra vissa ändringar på gubben. Vad ska vi göra? Ska vi ändra skägg? Ska vi ändra liksom vad som helst egentligen? Vi fortsätter som det funkar. Vi håller, men det är inte så här bra liksom. Goda nyheter från läkarna. Alex Chias Chaisen av Frifflark. Ah, okej. Vi måste göra en del förändringar. Ah, okej. Betyder det? Men de sa ju att vi skulle fortsätta i första kedjan. Vi har 5-0 också. Det gör mig glad. Det gör mig riktigt glad att vi har 5-0. Vi simulerar period. Gott. Vi har... Nej! Vi ligger under mot Detroit. Nej, 2-2. Och nu ska vi in i tredje här då. Kör vi. Jag vill köra i... jag vill köra i dom. Nähä. Okej, vi kör sådär då. Vi kör i vita tröjor. De får köra i röda. Vi krånglar inte. Vi kastar oss rakt in i match. Nummer två. Se instruktionsvideo. Ja, men det där är ju så... Det där är ju fränt i för sig för de alltså aldrig spelat NHL, men det var verkligen super basic. Nu kör vi. Kom igen. 2-2. Och vi kliver in helt öppet inför tredje perioden alltså. Vi har inte nätat antagligen. Jag har inte kollat, men jag kan inte tänka mig att vi har det. Jag tänkte vi sätter press direkt alltså. Jag tänkte vi ska försöka gå på Zätan del där. Kaxa mot Zetterberg, för han är deras stjärna liksom. Om vi fortsätter vinna mot Zäta Tek så är det ju grymt. Och det gör vi också. Ja, men du, okej, Zetterberg börjar mucka. Det här är spännande att se. Kan vi vinna tredje raka teken då? Vi ska se. Jajamän. Det kan vi ju! Ja, men kom då. Okej. Just det. Vi har vunnit några tek i rad nu. Och vi fortsätter. Kolla här, nu slår vi klubban på Zäta. Helt rätt. Helt rätt. Det är nära styrning alltså. Ja, Kronvall är ju gött att sätta dit. Det är så mycket svenskar i Detroit alltså. Sen backcheck, ja. Jag jobbar på det, okej? Där då, kontring. Vi går emellan nästan. Nu då! Nej, nu måste vi jobba hem. Sen backcheck igen. Vi tar byte. Bra kedjebyte, plus 4. Kom igen nu. Vinner tekningar, bra. Jajamän. Det var vår räddning där också, så det är fortfarande 2-2, hoppas jag. Jajamän. Vi har PP. Kom igen nu. Vi kommer in på flygande byte på PP, okej. Så det är ner och vända och ta nya bågar menar jag. Kliv in i zon. Men kom igen då! Gör mål då! Du, lugn nu där. Kaxa inte. Ja, ta en fight då. Får se då. Någon annan än jag liksom. Kom igen. Kan vi fortsätta vinna TX? Vem är det mot? Jag har ingen aning vem det är mot nu. Kom igen. Bra! Vi kan ju ha lite mer alltså spel, grabbar. Det är ändå powerplay liksom. Jag försökte ändå. Det är bra. Vi får fortsätta lira också. Vi är trötta, men vi fortsätter. Nu tar vi en klubbbryt-tek. Ja, sådär. Ja. Alltså, vi vinner ju. Varenda tek, det där får ju inte hända. Han skickar ut den. Vi har 5-3. Får vi lira då? De byter ut oss. I 5-3, vad är det? Som händer? Det är ju helt sinnes. Okej, kom igen nu. Vi släpper bak. Nej, och då får vi stryk på teken. Och de kan rensa iväg. Men vi har fortfarande en minut powerplay. Så det är fortfarande bra. Vi tar en fin båge. Jajamän. Vilken kontring. Där då! Det är ribba alltså. Det var ju så snyggt lirat också. Och så blir det ju såklart så här.
Åh, oh, vilken bra teckning. Nej, men ta en egen då. Bra, Frolleman. Ja, men det är helt rätt. Ta den, ta den, ta den. Nej, det där är ju alldeles för klient. Ja, vi tar... Vadå dåligt kedjebyte? Hur kan det vara dåligt kedjebyte när jag är helt slut? Ja. Ja, jag förstår inte. Kom igen. Åh, nu är vi helt friska här. 12 minuter in, fortfarande 2-2. Vi behöver plocka hem segern alltså. Vi får se upp här ifall han tar ett avslut. Ja, det är bra. Det är bra, det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. Där då! Åh, oh, köta på då, köta på då, köta på, köta på, köta på, köta på. Ja, men det är bra. Vi visar att vi vill. Vi visar att vi verkligen vill. Kom igen nu. Vinn tek bak till nummer 22. Kan vi se? Kan vi vinna tek bra? Det kan vi. Ta ett avslut! Åh, åh, åh! Jobba hem nu. Jobba hem nu, Frolleman. Det är bra. Nu är vi med hemåt. Helt rätt. Helt rätt. Bra positionering. Vi håller vår gubbe. Vi håller vår gubbe och vi ligger där och liksom plaskar. Där då. Det där var snyggt du. Hahaha. Okej, okay, kom då. Kom då. Kom då. Okej. Okay. Nej, just det. Han fegade ur direkt. Jag sköt efteråt. Det är inte så snyggt. Men jag tänkte okej, okay, nu skjuter vi efteråt, får vi se hur de reagerar. Är vi lite kaxiga liksom. 5 mot 4 powerplay igen. Kom igen nu. Vi har inte haft något spel i powerplay. Vi har bara gått på avslut. Dirino. Konstant. Vi vinner tek ännu en gång. Åh! Oh, åh! Oh, det är ju så fint! Åh! Oh. Där då! Nej! Aj, de rensar. Vilka fegisar alltså. Vad menar de med... kritiskt läge. Där då. Vi går på kontring. Nej, men hur kan jag tappa puck hela tiden? Jag förstår inte att jag har så dålig... dålig puckhandling. Det är det. Kliv upp nu på kanten. Vi pushar på här, ska vi se. Ja. Åh! Oh! Åh, oh, vad bra. Jag ber dem ju ta ett avslut här liksom. Där då! Där då! Nej. Det hänger på det nu. Varenda beslut ändrar på isen är kritiskt. Dubbel IRF för offensiv. Okej. Okay. Det är det som är kritiskt läge. 5 mot 4. Vi måste... Jag vill ju hålla vår streak. Att alltid vinna. 2-2 står det här. Vi får se längre den håller isen. Den kommer ju inte hålla isen genom en hel säsong. Så är det ju. Nej, ta... Sätt press, sätt press, sätt press, sätt press. Bra, men ät upp han där istället liksom. Ja, vi tar och går på kontring. Åh! Åh! Åh nej, vad nära. Där då! Aj. Men det är bra. Vi bryter den. Vi bryter den. Där då! Ja då! Let's go! Vilken pass och vilket avslut. Vi har 3-2. Så ja. Brendan Gallagher gör sitt första mål för den här försäsongen. Vilket pass. Vi får över den där. Skickar in den i mitten och han tar ett fint avslut. Gallagher gör 3-2. Det där är viktigt. Så in i bomben. Och det är skönt att göra lite assist också. Nu vinner vi teken. Vi... Nej, det gjorde vi inte. Det var en helt katastrof. Oh! Vilken bryt. Vilken bryt. Vilken bryt. Åh, det där är inte långt undan alltså. Där då. Jobba hem, jobba hem, jobba hem, jobba hem, jobba hem. Vi håller på att gå på knocken. Och det är precis det vi vill. Vadå, hur kan vi få minus på långa byten om vi ska gå på knock? Det står ju det. Men det kanske inte är det så när jag går på knock, inte vet jag. Ja, vi går på byte där i alla fall, ska vi se. Vi är helt slut. Tänk defensivt, jaha. Det går på knock.
Dubbel XP på dem som är defensivt jobb. Kom igen nu att vi håller det här. Nej, det kommer vara mål. För det simulerar länge. Jag för mig någon sa det. Nej! Jag sa ju det att det kommer bli mål. För att det var lång. Lång buffring eller vad säger man. Åh, vilken propp för Olleman. Det där är viktigt. Nej, han får inte komma in och göra mål här. Det får inte hända. Nu tar vi tag i det. Nu sticker vi på djupet. Nej. Har vi den? Har vi den? Nej, varför tar du ett avslut så snabbt för? Varför? Åh, vad dumt det där är. Åh, ja. Där då. Vi kliver in. Åh, vi kliver in. Vi kliver in! Åh! Nej! Åh, det är så nära så det är helt sjukt det där ju. Med 20 sekunder kvar. Vi simulerar till nästa byte. Kom igen, snabb simulering. Ja, det blir ingen mål. 0-0. 37-21 i skott. Och vi går till förlängning, antar jag. Är det en 4-4 nu, eller? Ja, det är det. Kom igen nu. Vind mot Z-teken, det är viktigt. Det är viktigt! Det är 3-3! Wow! Okej, okay. Nu då, nu då. Oh, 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 den där han inte med på. Den där han inte med på! Ja, det är helt rätt. Huh. Det är en 3-3, eller har vi två utvisade så det egentligen är 4-4, jag vet inte. Min tek nu, Frolleman. Ah! Skjut då! Bra! Kötta på då! Ah. Det får inte bli, de får inte göra alla mål nu när inte jag är inne. Nej, nej. Nej, bra. Jag trodde det var lång simulering. Jag trodde det var lång simulering. Oh! Vilken dålig pass. Oh shit, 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 shit. Jobba hem, jobba hem, jobba hem, jobba hem. En tre mot etta typ. Bra, vi vänder ju på den. Vi vänder på den fint. Gå emellan då, jag tar lite defen. Jag tar lite defen. Alltså ni är ju klappkassa och åker offside. Vad är det som händer? Woo! Kom igen nu. Jag vill så gärna vinna det här. Även om det bara är en försäsongsmatch så egentligen... Ja, det är bra för Olleman. Stoppa där i alla fall. Jobba hem nu, jobba hem nu, jobba hem nu. Sen backcheck tydligen. Nej! Åh, oh, vad nära det där är. Där då! Åh, oh, nu då! Nej! Nej, den här måste vi ju vinna. Nej, vi får inte tag i Zeta. Shit! Nej, nej, ta, åh. Nu går vi på byte. Men vadå dåligt kedjebyte, vi är ju helt slut. Kom igen nu, kommer det bli straffar eller något sånt där eller? Det hade varit sjukt. Blir mål. Det kommer mål, det kommer mål. Nej, det är straffar. Det är straffar. Ah, kom igen nu. Kan vi dra längsta strået? Jag hoppas verkligen det. Och så kanske vi är så bra nu så att vi till och med får lägga straff. Men vi är ju helt klappkassa när det kommer till. Kom igen då. Så ja! Det sätter den! Vi sätter den! Det är viktigt. Så. Och så. Snyggt. Är det jag? Nej, det är Zeta. Jag tänkte väl. Missa då, missa då. Ja då! Han bränner. Okej, så vi har alltså... Vi har övertag just nu. Bra räddning. Nu ska vi se den nästa här. Här ska vi se. Galchenyuk. Sätt den då. Sätt den då. Han måste sätta den i ett sånt läge. Alltså det finns ju inte annars. Den måste sitta i ett sånt läge. Ska vi se då. Nyqvist är det som rullar in. Han är säker med pucken alltså. Aj! Han gör bort sig. Han gör bort sig. Är det vi som får ta tredje dock? Ja, tänk om det är det. Tänk om det är vi som skulle få ta tredje straffen. Jag tror inte det. Nej. Vi får kolla här istället bara. Gallagher. Som vi spelade fram förut. Avgör det här då. Ja då! Han gör ju mål! Och där har vi. Vunnit straffläggningen. Underbart att se ju.
Let's go! Let's go! Vi plockar hem segern. A minus, B, B plus. Bra ju. Så där, B pro. B plus total. Total RF multiplikator. 1,6. Puckskicklighet. Det är där vi måste upp. Alltså klubbtekniken är på 69. Där måste vi upp. Ja. Det är där vi måste upp. Ah, ja. Det här blir jättebra. Tack så sjukt mycket för att du kollade på det här avsnittet. Om ni tyckte om det, glöm inte att droppa en fet tumme upp. Och så hörs vi i nästa NHL-video. Eller i nästa video som kommer där. Jag ska försöka få upp videos varje dag på den här kanalen. Så stay tuned. Tack så sjukt mycket för att du kollade. Alla brudda, good game och booyah!